Så nu är jag i studion för att skriva, spela in lite låtar. Just nu så håller jag på med en låt som heter Road Trip. Det är här jag hänger och här jag mixade min förra skiva också, men det är här jag skriver låtarna nu. Där är Dave som jag skriver text och melodier med, som är lite producent också. Jävligt grym rapper också. Nice tagning som fan. Det är någonting som händer här på slutet, jag vet inte vad det är. Ja, exakt, när jag går upp där. Precis. Den här låten som jag ska spela heter Seasons Fly och det är nog den låten som jag har jobbat med mest. Eftersom jag borde skrivit den och varit med och pratat den faktiskt. Satt bara vid pianot och klinkade lite. Jag höll på lite med, såhär, med rösten, såhär, beatboxade lite eller såhär, på skämt. Och så började producenten spela in den så la vi bara ihop och spelade den här låten. 6 6